bloggen. Idag tänkte jag ge lite tips av olika slag och detta är denna gången resappar. För man köper ju oftast biljett via appar och man planerar ju hur man ska resa helt enkelt. Vidare, det jag tänkte gå igenom idag är Kronoberg och Blekinge samt en till. Så här ser ju Kronobergsappen ut, den liknar mycket Blekingeappen. Och det man kan göra är att kolla tiderna för vart man ska. Man kan planera resan från ett ställe till ett annat ställe. Självklart, det är väl det som krävs. Kolla tidtabellen, ställa in datumet från när man vill åka. Och säkert mycket mer som inte jag har kollat. Det som är problemet med Kronobergsappen och Blekingeappen, det är ju såklart att när man ska åka någon annanstans med dem så kan man ju inte använda den. Det är helt värdelöst. Så till exempel om jag vill använda mig av Kronobergsappen och vill åka någonstans upp i Stockholm är det helt värdelöst. För det tillhör inte samma distrikt kan man säga, samma region. Ja. Så därför kommer då den här appen in som är jättebra. Resrobot heter den. Vilket jag verkligen kan tipsa er om. Den här funkar genom hela Sverige. Så att du kan planera från Skåne säger vi upp till Umeå eller vad tusen som helst. Utan att behöva byta någon app. Så att det är jättebra för att jag har ofta detta problemet med att om jag ska ta till två ställen så måste jag först ta första bussbytet och sen ta nästa bussbytet på en helt annan app. För de tillhör inte samma region. Fan, helt värdelöst. Så att Resrobot är jättebra att använda den när ni ska ut och resa nästa gång. Det var dagens tips från mig. Hej då!